Ja, hjärtligt välkomna hit till den här presskonferensen i anledning av att vi i fullmäktige har beslutat att förlänga perioden för Stefan Ingves och för Kerstin Aljoknik. Och vi tänker inleda med att förklara hur vi har arbetat och skälen till vårt beslut. Och sen så öppnar vi för en gemensam frågestund och enskilda intervjuer om ni vill ha det på det sättet. Och jag tänkte börja med att presentera först Mikael Lundholm, vice ordförande i fullmäktige, och jag heter då Susanne Eberstein och är ordförande. Det finns tre skäl att vi har bett Stefan ta på sig ytterligare 5 år. Och det handlar om hans ledarskap, hans kompetens och hans internationella nätverk och erfarenhet. Jag ska utveckla det här, men först av allt vill jag förstås också säga att det har byggt på att Stefan Ingves och Kerstin Aljoknik har tackat ja. De är villiga att fortsätta arbeta och det är vi väldigt glada över. Stefan har som sagt tre egenskaper som vi uppskattar. Och vi har börjat då med hans ledarskap. Att leda en av landets viktigaste institutioner och se till att myndigheten levererar underlag av hög kvalitet och har hög trovärdighet. Det är oerhört viktigt för myndighetens förtroende. Stefan Ingves har alltid fått mycket höga betyg av sina medarbetare och hans eget anseende väger mycket tungt i externa jämförelser mellan myndigheter. Han har visat prov på att väga balansen väl mellan att leda direktionen så att dels myndighetens beslut kommuniceras klart, dels att enskilda direktionsledamöter kan ge sin syn. Öppenhet är en viktig förutsättning för en myndighet med hög grad av självständighet och Stefan har visat fullkomlig integritet och oförvitlighet på alla punkter. När det gäller kompetensen så är det ju inget enkelt jobb att vara riksbankschef. Det finns säkert de som kan förledas att tro att det sitter ett gäng professorer och experter och tycker till om räntan. Men så är det inte. Det är många frågor som behöver drivas framåt. Jag tänker till exempel på hur Riksbanken ska använda sina olika verktyg för att nå inflationsmålet. Hur dagens och framtidens betalningar ska gå till. Och hur vi ska kunna vara trygga med våra banker. Det krävs en bredd och ett djup som inte är lätt att hitta. Och vi vet att Stefan besitter den kompetensen. När det gäller det internationella nätverket så har ju Stefan blivit ordförande för bankernas banks krisförebyggande arbete i BIS. Ofta anlitats som internationell expert i finansiella frågor. Ja, det är rätt unikt och något som vi i det här lilla landet borde vara mycket stolta och glada över. Jag förstår att det framförallt är Riksbankschefen som är av intresse för er idag. Men jag vill också lyfta några punkter angående Kerstin. Kerstin Aljoknik har haft sitt ämbete i 6 år och hon har förvaltat dessa år mycket väl. Hon har en stark profil, inte minst när det gäller finansiell stabilitet. Hon har en framskjuten position både i Sverige och genom olika internationella uppdrag. Och hon har både bredd och djup och hennes kunskaper är fortsatt värdefulla för Riksbanken. Nu, Mikael, lämnar jag över ordet till dig så du ska få säga hur det här har gått till. Tack så mycket, Susanne. Susanne Eberstein har ju gått igenom de skäl som vi har haft för vårt beslut. Jag vill bara säga att jag instämmer till fullo i dem. Jag ska säga någonting om vårt uppdrag och också lite grann om hur den här processen har gått till. Fullmäktige är ju tillsatt av riksdagen och vårt mandat är alltså politiskt. Och det här är ju en del av den demokratiska förankringen. Och vår uppgift är att utse direktionsledamöter och sen så tar ju vårat uppdrag slut när det gäller penningpolitiken. Traditionellt så har man då i Riksbanksfullmäktige skött de här personärendena så att processen har letts av fullmäktiges presidium och så har också gått till vid det här tillfället. Så det är Susanne Eberstein och jag som har drivit den här processen. Under våren så fick alla i fullmäktige ge möjlighet att ge förslag på namn. Och vi sammanställde då en kortare lista på namn. Och det var personer då som vi bedömde som intressanta att titta närmare på. Vi har sedan träffat och intervjuat dem. Men vi kommer inte att berätta vilka vi har träffat under den här processen. Och skälet till det,
det är naturligtvis att vi vill pröva kompetenta personer. Och förutsättningen för att det ska kunna ske är att det inte är publikt. Och hade processen varit publik här, då hade vårt urval blivit mycket, mycket mer begränsat. Efter det att vi har träffat de här personerna så har vi också då jämfört dem med Stefan Ingves och Kerstin av Jocknik som sitter på de här mandaten för närvarande. Och då och jämfört dem. Det har hela tiden under den här processen varit en utgångspunkt för oss båda att vi ska ha enighet i det här beslutet. Och skälet till det är förstås att Riksbankens ställning i samhället, Riksbankens roll, är central. Och det är viktigt att de som sitter i direktionen och leder banken vet att det finns en bred politisk enighet om deras mandat. Och det är ju självklart på det sättet att det är i princip alla partier utom ett som är representerade i fullmäktige. Det är 22 personer med suppleanter. Och det är klart att det inte alltid är lätt att då hitta enighet över parti- och blockgränser. Det har därför varit nödvändigt att den här processen har fått ta sin tid. Och att vi har kunnat titta på de olika alternativen och så. När vi har då landat i den här processen så har vi då kommit fram till den här slutsatsen att det bästa för Sveriges Riksbank och för Sverige det är att vi då ger nya förordnanden för Stefan Ingves och Kerstin av Jocknik. Så, nu är vi öppna för frågor. Ja, varsågod. Med tanke på att Stefan Ingves har suttit så många år redan, hade det inte varit tid med lite nytt blod i Riksbanken? Någon som tänker nytt och annorlunda? Det kan man alltid fundera över, men vi tycker att vi har gjort det bästa valet. Men av de här kandidaterna då som ni har träffat, hur många har det varit? Hur många har blivit intervjuade? Alltså, vi kommer inte gå in på vilka de här personerna är och hur många det har varit. Inte ens en gång hur många ni har? Nej. Spelar det någon roll? Ja, alltså den här delen av processen den är nödvändig att den sker ganska internt. Och det är förutsättningarna för att den ska kunna fungera. Men ni har alltså inte lyckats hitta någon kandidat som ni har känt kunnat göra jobbet på ett Jo, då, det har vi visst gjort. Vi har enat om Stefan Ingves och Kerstin av Jocknik. Jo, men ingen annan kandidat som ni anser? Nej, alltså det här är ju vårt beslut. Har det funnits några politiska låsningar? Är det som är anledningen till dagens beslut, att ni inte har kunnat enas kring andra kandidater? Du pratade om att det var ett enhälligt beslut. Och att jag skulle inte beskriva det som politiska låsningar. Vi har ju ett politiskt mandat i grund och botten och det är en del av den demokratiska förankringen. Och då är det naturligt att man för ett samtal kring de här frågorna. Och sen har vi då det samtalet har mynnat ut i att vi har enats om det här alternativet. Men hade oppositionen hellre velat ha en annan kandidat än den som det faktiskt... Det här är vår kandidat, det är det som vi har fattat beslut om. Men Vi har gett oppositionen haft en annan kandidat. Jag tänker inte gå in på hur liksom, den här processen har sett ut innan vi kom fram till det här beslutet. Vi har prövat andra kandidater och vi har gemensamt kommit fram till att det här är det bästa alternativet. Hade ni kunnat ge Stefan Ingves ett kortare mandat än 5 år? Det tillåter inte Riksbankslagen. Räknar ni med att han sitter 5 år? Ja, man vet ingenting om framtiden överhuvudtaget på något sätt, men vi har gett honom ett mandat på 5 år och det är det mandat han har fått. Och det är det han har accepterat? Och det har han accepterat. Varför 5 år, inte 6 år? Vi tyckte det var en lagom avvägning med tanke på de 12 år han har suttit, att då kan det vara bra med 5 år. Hur tror ni att förnyelsearbetet inom Riksbanken ska bedrivas med samma ledning som han har haft så länge? Jag hoppas att även vi som har suttit länge på våra poster har möjlighet att förnya oss och kan klara av det. Jag tror inte att man stelnar vid någon viss ålder eller efter ett visst antal år, utan jag hoppas på att det kommer att tas många kloka beslut i det här huset och jag är övertygad om att de kommer att förnya det som behöver förnyas. Ja. De kandidater som inte har blivit kommit i fråga...
Innebär det inte att du blir en hel del personer som faller ifrån? När ni ska ha 5 år, om det är ni eller någon annan, måste du ju ändå då till sist hitta någon ersättare till Stefan Ingves. Jag förstod inte riktigt frågan. Ja, jag menar, tror ni att det blir lättare om 5 år för att vara rakt på sak än vad det är nu? Ifall ni har inte tyckt att det gick nu att hitta någon bättre. Det är väldigt svårt att spekulera i, tycker jag. Det är ju på det sättet att det kommer ju också nya kandidater. Det, jag menar, det finns en återväxt bland ämbetsmän och beslutsfattare i de här frågorna också. Så att... Finns det något skäl, jag menar, just nu i det här läget där Ingves har varit ansvarig för att sätta räntan på ett hårt låg nivå också och kanske det blir väl lättnader, fanns det något i resonemanget att ni vill att han skulle vara den också som avvecklar den här extraordinära politiken? Alltså det är ju så här med penningpolitik att vi har inte rätt att lägga oss i vad direktionen har för synpunkter och vad de gör när det gäller penningpolitik. Så att vi passar på den frågan. Nej, det är sant. Men det var inte det jag menade, att ni kanske tyckte att det var vettigt att ha en kontinuitet tills vi återgår till mer normala förhållanden. Det kan ni ändå ha en tanke om. Ja, det känner jag inte att det har varit någon framträdande plats i det hela, utan det var de egenskaper som Stefan har och det arbete han har gjort, det är vad vi har haft som ledstjärna när vi har bett honom att fortsätta. Ställer ni frågor om synen på penningpolitik till de kandidater som ni har diskuterat? Kommer inte gå in på den processen som har varit när vi har träffat olika personer. Men varför inte det? Varför måste detta vara så hemligt? Detta borde vara en mer öppen process just när det gäller. Jag förstår att ni inte kan avslöja vilka kandidater ni har pratat med, men vad ni har pratat om och hur ni väljer kandidater måste ni kunna gå in på. Det är ju viktigt för oss att veta. Vi har valt de här kandidaterna, Stefan och Kerstin, i enlighet med de egenskaper och det arbete de har utfört, precis som jag läste i inledningen eller som jag talade om i inledningen. Men har ni utvärderat sättet de har skött penningpolitiken på under de här åren innan ni har fattat ett beslut? Riksbanken är en självständig myndighet och får inte ta instruktioner från någon, inte ens från fullmäktige. Så det är inte vår uppgift att utvärdera penningpolitiken. Men ni måste ju utvärdera om de har gjort ett bra jobb eller ej, innan ni... Vi tycker att de har skött sina jobb på ett utmärkt sätt utan att gå in på just penningpolitiska frågor. För de har ju fått utstå en hel del kritik både Stefan Ingves och Kerstin Jokknik. Också mycket beröm. Men vad är det som säger att ni inte får utvärdera penningpolitiken i efterhand? Det finns ingen sån regel. Det där är ju en grannlaga fråga i en sån här situation. Att då, skulle vi då gå in och ha uppfattningar och göra dem så att säga publika? Då, var går gränsen för när vi börjar recensera och ge råd, ge instruktion? Och instruktion får vi inte ge. Så att, det är därför som vi försöker vara försiktiga i den här frågan. En av de här kandidaterna som har pratats om är Carolina Ekholm då, som nu har då politiska kopplingar då, som statssekreterare hos Magdalena Andersson. Men hon har ju en gedigen bakgrund. Varför inte låta en sån som Carolina Ekholm då ta över på Riksbanken som första kvinnan? Vi kommenterar inte de olika personer som vi har träffat eller så, eller vilka de har varit ens en gång. Och det beslut vi har landat i gemensamt, det är Stefan Ingves. Finns det någonting som säger att hon inte skulle vara kompetent nog till att leda Riksbanken? Jag kommenterar inte. Men det är ganska självklart för mig. Carolina och jag är kollegor. Vi kommer från samma institution på Stockholms universitet. Jag kan inte stå och recensera henne. Jag kan väl säga så här att det finns många, det är inte många, men det finns en grupp kompetenta människor i det här i Sverige som skulle kunna, när det blir aktuellt, kommer att kunna ta över. Jag är övertygad om att vi kommer att hitta en sån person då. Men inte idag? Inte idag. Idag har vi ett enigt beslut om att Stefan ska fortsätta och även Kerstin. Har fullmäktige någon generell uppfattning idag om politiska kopplingar är ett hinder för att bli riksbankschef? Ja, det kan man ju se på den på CV:n som de som har det nu. De har ju kopplingar på olika sätt. Vi har ju tidigare moderata statssekreterare, vi har människor som har under åren varit S-anknutna och sådär. Så att det här är vi är politiskt tillsatta. Det här är en politisk fråga naturligtvis. Men att det blir en diskussion om en som är statssekreterare i det här skedet när det har skett förut.
att man har tillsatt statssekreterare även som riksbankschef. Är det någonting som är annorlunda nu? Nej, det tycker inte jag. Men sen är det också det att det har varit väldigt mycket spekulationer i tidningen, och det är ju inte alltid så att spekulationer är sanningen. Ibland blir man lite förvånad. Okej. Ja, bra. Tack ska ni ha. Ja, ska jag börja med det? Vi står här. Välkommen.